Ja, tjena på Assas enda någon, Jukja, välkomna ska just du där vara tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag som ni ser framför på skärmen så är vi förordnade, och i dagens video så kör vi ett duo game med Mrs. Leta Beautiful, hennes kanal finns länkad i beskrivningen till det. I alla fall, hon är en av, eller hon är nog världens bästa kvinnliga spelare just nu på Fortnite. Så dra inte en tum videon och kom inte en fin kommentar om ni vill se mer sådana videos med henne. Om ni känner för det så går vi vidare och kör vi. Och glöm inte bort att följa med på sociala medier på Snapchat, Twitter, Instagram, finns länkad i beskrivningen till det. Så går vi vidare och kör vi. Let's go. Vad helvete. Jag kommer visa honom, jag är bäst. Det var en bil som driftade ni såhär. Men det är något konstigt, Epic gillar inte mig idag alltså. Jag får på pistolen. Kan jag visa, vad är han då? Bara du har värsta kind och sånt. Ja, känner mig liksom. Var får jag en pistoleta? Pistoleta? Det är folk i... Håll på mig. Nej, jag faller inte. Där är det. Nej. En ett hopp här på mig. Men du klarar dig eller? Ja, det. Okej. Annars får jag springa till dig. Där är det hoppa. Okej. Alltså AK:n är hur bra som helst man får HS, annars suger den så skit alltså. Jag tycker inte om AK:n annars. AK:n? Ja, jag tycker inte om AK:n annars. Inte? Nej. Vad är det för AK? Jag har en Epic. Vill du ha en Golden Suppressed? Vi kan byta. Ja. Lätt. Alltså nu var AK:n typ hur bra som helst. Kan du skicka lite shit till mig så är du snäll. Du, jag kan ringa dem. Ja, vad gällig. Jag ringer dem nu och frågar. Vad är det? Om du kommer till mig så kan du få en shield. Ska jag bara dricka själv? Nej. Gör det visst. Jaha. Jo. Det är lugnt, jag fick en mycket. Okej, Epic kan leda få shields. Nej, jag fick ingen här. Nästa ställe. Och jag ber om ursäkt. Så. Du ber om ursäkt för det här. Jag timbar. Du ber om ursäkt. Jag råkar skita. Det kan man inte säga, my lord sight, alltså be om ursäkt, det är det enda du vill säga. Aj! Det är det enda du vill säga. Okej. Stampa, what's up man, är det bra då? Vad tycker du, vad skrev du, ska jag säga? De mest fem aktiva personerna på en månad får VIP, sedan byter han varje mål. Ah, det är smart! Jag menar, sålt rate på. Ja. My queen. Let's go. Okej, vänta. Vi byter. Här. Aj. Snällt, snällt. Snällt själv. Let's get out of here. Let's get out of here. Hallå. Men, ja. Jag fick hoppa upp och så blockade jag. Men du blockade mig. Om vi dör här på luften, då blir jag jättesur. Vad drar vi? Gör det. Ja. Ta den bara. Jag hänger med. Här på mig. Kan jag ta flygplanen till lilla Riti? Det är ingen flygplan här. Nej, alltså det var inget intressant, så att säga. Det var ju mäts, bro. Det var massa ammo. Jaja. 200 bara. Whiskey! 200. Whiskey! Trickshot. Oj. Är det en lunchlåda? Vet du vad ballons heter nu? Ja, ballons. Nej, de heter chipspåsar. Va? Ja, min polare kom på det. Varför då? De ser ut som chipspåsar. Alltså jag har 9 nades. Varför är det inget flyg här? Ska någon ha sånt den kanske? Är det random? Jag har skar här uppe om du vill ha det. Nej, jag har en här. Jag tycker såhär den är nice. Du och Beautiful är legender, du. Den punkten håller med om. Ja, alltså jag med alltså. Count me in it.
Är det när jag ska ställa upp lamporna? Ingen aning, det är det. Min polare kommer väl snart, ska vi göra det. Eller så kommer han inte alls, ingen aning. Han ska hem och duscha sa han för typ 2 timmar sedan. Det är en jävla lång dusch då. Alltså jag är inte van så här, du vet, man har en kill, man lootar, så man är så här icke uppvärmd och sen så kommer det 2 svettlökar och sen så ja. Och sen så ja, och sen så dör man, och sen ja. Det är 80% flygplanen, är det? Jag tror det var 100% på den här flygplanen där borta. Folk här framme. Du, jag är inte vid dig. Bara så du vet. Ingen fara. Måste... Jag såg folk drifta dit, jag tänkte bara, ska vi gå dit, tänkte jag, men... Åh, oh, shit, folk skjuter mot mig. Va? Ah, men... Det är lugnt. Han är vit, alltså han är stenvit. Kan du... Ja, jag ser han. Han är också... Är det 2 där, eller? Det var en... De är vita. Kolla nu. Kommer du fram? Ja, dryg där. Ja då! Let's go! Ja, de är hypat. Hey, folk bakom, någon som du pushar, jag pushar oss med. Det är så? Ja. Jag pushar aldrig någon. Nej, men du är halv pushare, hallå. Aj. En är lite längre bak. Ja, jag vet. Och så ringer det i detta. Ja, det ringer i min telefon. Jag vet. Men jag tänker inte svara. Jag är upptagen. Han knockad? Nice. Ner för oss. Ja, tack. Alltså vad du snor idag, det är helt sjukt. Nej, vadå snor? Du snor kills, unge man. Jag lånar, okej? Okay? Ja, ah, du lånar, okej. Okay. Jag lånar killsen. Det är fan bra svar då. Men svara då, bara. Du kan ju bara gå BRB. Det är min kusse. Är det beamfull? Nej. Okej. Okay. Det är min tjejkusin. Gammal hon, jag ska. Och nu får jag ett riktigt hås här. Bam! Så är det. Helt sinnes. Vad ska vi nu då? Och nice, vi ska springa hela vägen. Nu kan du verkligen ringa henne. För att nu ska springa skitlångt. Vad heter det? Åh, oh, så sexy! Sitt ner i båten för leta! Åh, oh, sitt ner för fan! Jag har 2 launchpad, jag ger dig en alltså. Kom, jag droppar en. Jag droppar min AK. Jag har en launchpad, jag har 3 stycken. Ja, ah, då vill jag inte ge dig. Då vill jag inte ge dig. K. Är han där uppe eller? Ja, den. Nej, han hoppar ner. Han är typ vänstra sidan typ där uppe. Ja, ah, jag ser. Han är ner nu. Kör du både med digel och sniper? Ja, men jag har inget annat. Oh my god! Oh my god, noscope stod det. Yeah, cause it was a quickscope. Quickscope? Quickscope, my friend though. Might? What's up, mate? What's up, mate? Jag kan jättegärna dela med mig wood om du behöver, alltså. Jag har 200 wood. 100 wood bara? 200. Aj. Oh! Bakom oss. Behind. Behind. En är därför 150. Skalltruppen är därför 150. Vi måste dock dra, vet du. Snyggt. 3 in a row. Ja, jag ser han. Han är låg, han är låg. En superlåg. Varsågod. Nu fick du också låna en kill. Du, vi måste kolla om hur jag lånar, Zaitros. Nu får du ta och lugna ner dig. Nu lånar du också, okej? Okay? Jag lånar. Jag har 3 lunchlådor, okej? Okay? Och en flygplan. Fan, det finns ingen flygplan idag. Du
Berebem pem berebem pem berebem pem berebem pem pem pere berebem pem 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 pem. Så vi måste ha vi hoppar. Spam klicka som fan. Har du någon bra loot eller? Okej, okay, nice. Altin, är det din kusin? Va? Altin, är det din kusin? Albin? Nej, så står Altin. Du måste se ska det. Hon är min kusin, detta. What? De ljuger. Okej, okay, jag tror också att de ljuger. Jag ljuger inte, va? Va? Jag fattar ingenting. Okay. Jag ser. Vad fan? Åh, han är låsad! Blå! Den blåa lasern. Jag kommer. Oh, hej då! Alltså, hallå! Det känns som alla aimbotar, alltså. Ja, jag vet. Nej, jag har banagedräv nu då. Igår spelade med min bror. Så bara... Nej, minis är utanför. Den heter Pat-Lisa. Pat-Lisa. Bara... Alltså, vi blev lasrade. Han satte varenda skott. Alltså det gjorde jag nu också, så satt också varenda skott nyss alltså. Det var helt sjukt. Alltså jag försökte visa död, men jag alltså, nu var det illa alltså, nu menar jag träffa, vet du. Åh, han är vit, ena gudinnan. Men balle, kom inte upp. Nej, alltså rocket. Kommer. Nej, jag kommer inte. Ja. Va? Jag byggde! Ja, men ditt huvud stack upp. Alltså att vi förlorar på sånt här sätt alltså. Ja, det suger. Tjock ju. Asch. Oj, oj. Är det två eller en? Jag vet inte. Ja. Oj. Det här är bra att bygga. Jag ser. Oj. Hoppa upp då, Fegis. Nej. Så träffa han. Boom. XD. Det är fem kvar. Två kvar. Du mot två. Mm-hmm. Vinn nu detta. Jag ska. Okej. Okay. Ja, jag tycker verkligen det. Du måste verkligen det. Jag får press på mig, okej? Okay? Nu blir jag fett nervös. Jag ser inte vad du för shotgun? Ja, heavy. Ja, gillar du den? Ja. Den är bajs alltså. Nej, skitbra long range. Där är de ju. Där uppe är de. Okej, okay, jag måste bara grapple upp. Bara, dra! Eller så vänta på dem, de kommer säkert gå solo ännu en typ. Så väntar jag bara på dem. Ja, gör det. Jag får sniper nu. Easy. Det är också bra. Vänta, är det nog dig eller? Vad skjuter han? Jag fattar inte. Aha. Men det är de gör. Nej, det var sån present. Jag tror inte de... Men jag måste upp till dem. Alltså fan, vad tråkigt spel. Har du ingen launch? Jo. Aha. Måste du... Åh, fan. Men du har grappler, det är bra. Mm, där. Fan, chill alltså. Vänta, vad launcher?
Jag kan ju launcha runt då. Om jag springer tillbaka. Men vänta, eller, kolla. Så du men, har de koll på dig? Pickar de mot dig hela tiden då? Jag tror inte det. Jag säger, jag säger bara. Enkelt. Så långt bort. Jag hade... Ja, de var där, jag såg dem. Oh, mamma. Vilken? Mamma. Vi hoppar då, fan. Nu kommer inte fatta skit, jag kommer grappla nu. Nice. Hur många har du? Jag har 5. Ska du verkligen ta den sidan? Vänta. Nu väljer du hej. Nej. Kolla. De kommer tro att jag är där inne. Eller jag bara slicka linjen. Man sa alltid så när man spelar fotboll. Ja, jag vet. Va? Alltså de är inte så bra så jag tror inte alltså. Men det är inte jag heller så det. Smart. Ja men. Om du hade kunnat ta en snipe på dem. Åh, sätta upp, uppe. Han be... Nej, så att de kommer höra dig nu. Jag vet. Ja. Fan. Nej, du borde snipa han. Okej. Okay. Bra. Ta inte turret. Nej. Jag blir livrädd. Är du bara skjuta när du kan? Nej, jag hatar den här. Kan man inte bygga på? Nej. Oj, han var ju bäst. Han var ju hur bra som helst. OK. Men vänta in han. Han kommer ner nu. Oj. Alltså jag är inte besvärm. Jag är inte besvärm för bygga. Vänta. Det är hans va? Nej, det är min. Jag bara hoppa ner alltså. Varför inte? Nej, bara för bygga så vill vi lika bara hoppa ner. Ja. Du kan gå till andra berget annars bara. Så vi snart går ner skiten. Åh, han kommer ner nu. Åh, han är där! Ja, jag spelade piano. Det var typ vänta innan på andra sidan. Lugnt med den, lilla brorsan. Det finns en launch här borta. Han kommer launcha, det finns en launch här. Ja, men det var sprayan då ju. Och sen så... Jag tänkte. Ja. Gör den. Nej, han pushar alltså. Han har ingen sniper eller? Ingen aning. Alltså det är bara spraya söndan. Nu nice. Jävlar, nu är det kört fan. Bara du inte gå in i zon? Nej då. Jag ska stänga ut den. Nu. Oh my god, han streamar ju. Är det en streamer? Va? Oh my god. Oh my god. Stream by the way.